Avvaktande i Europa efter nya rekord på Nasdaq. Viss typ av turbulens på Stockholmsbörsen, liksom ute i storpolitiken. Och så ska vi blicka framåt mot HMS kapitalmarknadsdag. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är tisdag idag, det är den 9 september. Vi noterar nya rekord på Nasdaq-börsen igår. Mer avvaktande här i Europa, där vi ska summera en hel del olika typer av dramatik tillsammans med Elin Wiker. Jag tänkte vi ska börja i det lilla med Stockholmsbörsen som hade problem i sluthandeln igår. Flera småbolag fick se kurserna stiga med upp till 40%. Men det verkar inte handla om ett systemkritiskt fel från Nasdaqs sida i alla fall. Nej, det har ju tidigare varit så, men inte i detta fallet, utan det verkar som att en Nasdaq-medlem ligger bakom de här affärerna som helt enkelt är felaktiga och har makulerats nu efter. Det vi kallar för ett fat fingers på börslingo, ett fat finger, ursäkta singularis. Jag vill nämna Evolution också, kanske ingen jättenyhet, men City har skrivit en analys och har en del tankar om det bolaget. Precis, man skruvar ner riktkursen men menar ändå att det finns en betydande potential framåt och man pekar på att helt enkelt värderingen tyngs av de oreglerade marknaderna och att om man skulle ha en fullt reglerad intäktsbas så skulle aktien ha en uppsida på 26%. Jag tycker inte att det låter så här jättemycket ändå. Vi är långt ifrån forna tiders glans, känns det fortfarande som, men också långt ifrån de bottnarna som vi hade där innan Karlsund gjorde sitt storköp. Innan vi lämnar Evolution vill jag byta tillbaka till skärmen och visa 5-årsgrafen för samma bolag. Där ser vi att 26% ter sig tämligen blygsamt, även om reglerade marknader säkert vore välkommet för många. Till en annan marknad, Frankrike, stor politisk drama igår som väntat. Vi pratade om det i börslunch igår och ser väl inte jättestora marknadsrörelser. François Bayrous regering föll. Han ville få igenom besparingar på 44 miljarder euro om jag förstår saken rätt. Det här bar inte en förtroendeomröstning, sänkte honom med 194 ledamöter för och 364 emot. Nu väntar nya försök för president Macron att hitta en ny premiärminister. Vem det är blir inte säkert. Tuffa tider. Vill du flika in något där, Elin? Jag tycker att det är intressant att marknaden inte reagerar på något sätt, men kanske är just för att det var så otroligt väntat. Frankrike har problem som måste lösas. Frågan är hur och vem som ska göra det. När jag tittade efter makrosignaler, vi får ju faktiskt lite fransk statistik nu på morgonen, så reagerar jag på något annat, nämligen dollar-SEK. Jag tittade runt bland olika valutor och ränterörelser. Förvånades över den här. Fokusera på kanalen till höger där dollar-SEK har stått och pendlat någonstans runt 9,50-9,60 sedan kronförstärkningen för ett par månader sedan. Nu verkar det ha skett ett utbrott neråt. En dollar kostar 9,35 och riktningen ser spännande ut, tycker jag. Någon bolagsreflektion på det här, Elin? Att det blir väldigt tydligt när man tittar på den här grafen och jämför med förra året att valutaeffekterna för bolagen då kommande kvartalsrapporter, både Q3 och Q4, så kommer det vara ganska kraftiga då påverkan utav valuta. Antagligen kraftigare också än vad vi hade i de tidigare kvartalen. Jag kan nämna politiken i Norge också. Det var val igår. De rödgröna partierna är vinnare med 87 av 169 mandat mot 82 för de borgerliga partierna. Det här rapporterar NRK. Arbeiderpartiet blir därmed största parti och statsminister Jonas Gahr Støre får fortsätta regera i minoritet. Du får flika in någon norsk reflektion om du vill, Elin. Annars kan vi gå vidare till Robin Hood i USA. Jag tar hellre Robin Hood än Norge som jag inte orkar prata om idag. Det är Robin Hood jag vill ha, sa S&P 500, inkluderade nätmäklaren med inriktning på meme-aktier och unga börsprofiler. I det stora amerikanska finindexet, kraftig rusning igår. Längst till höger ser ni den. Förstås kraftig uppåtstigande trend för den här meme-förknippade mäklerifirman under den senaste tiden. Det känns som att det kanske också har att göra med det positiva sentimentet vi ser rent generellt. Jag kollade på Russell 2000 innan vi gick in här. Det är inte riktigt all time high, men de snuddar ju på det och det är ju de mindre bolagen i USA som kan ses som en riskaptitmätare. Två korta bolagsnyheter innan klockan slår 9. Troax då för den ena, de säljer Lagermix, ett bolag de förvärvat för 10 år sedan. Men inte riktigt kärnbusiness. Vad ska vi säga om det här? Att det kommer inte påverka Troax resultat vad det verkar som, och det kanske talar för att det här är bra då så man kan fokusera mer på sin kärnverksamhet.
Byggbolaget Peab har tagit en order värd 1,1 miljarder kronor för att bygga en arbetsplats åt Hitachi Energy i Västerås. Kul tycker jag. Även NCC har kopplat ut ett par orderbesked nu på morgonen, dock lite mindre sådana rörande asfaltering i Norrbotten. Men nu har klockan slagit 9, börsen har öppnat och vi ska ta en titt på de mestadels gröna boxarna uppe till höger. Det såg ut att gå mot en väldigt avvaktande handelsdag i Europa efter glädjen i USA igår, med känslan att vi fortfarande gläds mer åt amerikanska jobbsiffror och räntesänkningar än vad vi bryr oss om europeisk turbulens. Någon reflektion över sentimentet i bredare ordalag? Nej, jag håller helt med dig. Marknaden kan fokusera på en sak åt gången och då väljer man helt enkelt den stora ekonomin USA. Blir de mindre frågorna då, så noterar vi NCC och Peab med uppgångar på 0,7 respektive 0,8%. Vi har Evolution som handlas upp lite, som vi pratat om, tillsammans med Troax förstås. Mer intressant kanske HMS Network, som jag vill återkomma till alldeles strax. Men jag vill visa mitt sentimentsbild pianot här. Jag tycker det är intressant. Jag vet att det är svårt att hänga med i de här rörelserna, men ni ser alla OMXS30-bolag utom ett på plus eller nära noll. Och jag tror att Hexagon handlar strax under nollan. Och längst till höger torde det vara Saab, vår tids eviga slagpåse eller succéaktier, ofta upp eller ner 4%. Jag såg också att det var väl en analysfirma som hade inlett bevakning med sälj eller undervikt helt enkelt. Och det har varit några sådana nu senaste tiden tycker jag. Ja, högt värderad förstås, även om bolaget ligger i tiden. HMS Networks då, Latour-favorit, rusade 2021. Längst till vänster i den här kurvan ser ni en kraftig uppgång som var anmärkningsvärt starkt. Sedan dess har kursen rört sig i sidled, det har inte hänt så mycket. Det har varit ett par någorlunda motiga år får vi väl ändå säga för HMS. Precis, de var ett bolag som gynnades väldigt mycket när man byggde upp lager. De fick stora orders och framförallt då, japanska tillverkare som tyckte att det var väldigt viktigt att helt enkelt kunna leverera. Och sen så har det varit en utförsbacke vad det gäller orderingången. Men nu så har den ju faktiskt vänt och vi har sett en organisk orderingång det här halvåret, vilket jag tycker tyder på att det kanske är ett bolag som man vill äga. Jag vill då för transparensens skull säga att jag tyckte att man skulle äga det här bolaget när vi gick in i året. Och hittills har det väl varit en sisådär utveckling. Det är upp 3% i år. Det har varit åtminstone en slagig utveckling om man tittar på kursgrafen på ett år som jag visar här. Nu sätter man nya finansiella mål. Bolaget har kapitalmarknadsdag idag. Jag vill minnas att förra målet hade Pi, alltså 3,14 som mål för försäljning. Minns jag rätt då? Exakt, jag uppskattar bolagens när de ska vara lite roliga när de sätter finansiella mål. Ibland kan det vara en smiley, ibland så är det en symbol och alltså Pi. Nu så höjer man målet till 7,5 miljarder då till 2030. Och den som kan räkna på det är att de kommer uppnå det här Pi-målet i år, vilket är glädjande och det blir mer än fördubbling då till 2030, så över 15% tillväxt kommer vi få. Vi kommer även få lite på marginalen om man ska tro deras mål. Den ska upp till 25%. Så att det ser positivt ut och sen så tänker jag att de ger också en uppdatering för tredje kvartalet och det verkar varit som det varit under första halvåret, men en liten förbättring efterfrågan då i USA och Tyskland. Så att några ljusglimtar tycker jag är positivt. Sen så berör man det man tidigare pratat om gällande ERP-system och försenade leveranser och att de helt enkelt har kommit i Q3 som man sa under Q2. Vi byter bolag nu. Intressant med HMS kapitalmarknadsdag. Vi kanske får anledning att återkomma till det under dagen. Hexagon rapporterar att Ola Rolén har sålt sina sista aktier i det bolaget. Här ser vi Hexagons tämligen slagig utveckling de senaste dagarna eller ett år. Vi får se om det blir någon kraftig reaktion. Aktien är ner 0,5% idag. Tydligen ingen jätteöverraskning för det bolaget. Vill du flika in något där, eller? Jag är bara fascinerad över, men det var ju den här i förra veckan när man kom med att man hade sålt en del av sin verksamhet. Jag tänkte på varför aktiekursen var ett spjut uppåt. Spjut uppåt på avknoppning och renodling som vi får säga är ett tecken i tiden. Ett annat tecken i tiden är ommöbleringar i ledningsgrupper.
Jag noterade Sinch här i Sverige. Visst steg Etsy också kraftigt igår på liknande besked? Precis, de var upp 7% och de har varit upp senaste dagarna ganska kraftigt. Så att, gått bra där. På avdelningen svårbegripliga rörelser i utlandet, Nordamerika, dock inte USA utan Kanada, så har vi Canada Goose som tillverkar tjocka jackor, stiger kraftigt. Vi avslutar med att Nibe också håller, inte en kapitalmarknadsdag men en telefonkonferens för institutionella placerare idag. Vill du reflektera över någon av dessa bolagsnyheter, Elin? Att det är väldigt bra att man håller transparenta telefonkonferenser med alla och på en och samma gång så att ingen får någon fördel. En reaktion på kritik mot analytiker Massage. Klockan har slagit 9:05. Dags för oss att tacka för oss. Både jag och Elin är tillbaka i Börslunch 11:45. Vi ses igen då. Hej då.